hål? Tre. Nej, 2 hål var det varje gång. Okej. Jag fick i små, nu fick han ut skiten och skit. Det är jättesmidigt. Bara 2, 3, 4 hål. Ja, det var nog... Och han sa, ja det är mycket bra. Det var yngre. En barn kan man alltså sätta ihop ett korsband genom asset på bilen. 3 hål. Jag börjar 2 och så tittar de ner på. Jag vet inte om han påstod sa någonting att han sydde någonting också. Jag vet inte om han var på korsbanden också. Och jag pillade lite för det var totalrenovering. Det var bra. Ja, Har jätte... du gjort det? Ja, på högen ja. Frågan är hur vänsterhet ser ut nu. Nej, jag har inte lika ont där. Det hade varit jättespännande att se vänsterhet. Han var gärrad alltså. Vi tar vänster också så. Jag kan bara träna det normalt. Senhösten och sen hur långt det tar innan man blir bra. Man kan också springa igen som har lite mycket halvbara och så här. Det kan vi nog börja. Ja. Vi tar andra träningsformer. Ja, precis. Det var träning med på den här hemma. Ja, Och till man sätter den här jävla Hans, ska vi se om vi kan hitta den här sillen? Ja, det är samma.